Det här fina natur- och kulturreservatet blev invigt sommaren 1993. Här kan man titta på en gammal gård ifrån sekelskiftet 1800. Här kan man också ta en fin promenad i Ljungåsens skogsmarker. Från väg 180 mellan Allingsås och Borås körde vi grusväg i 6 km in till Ljungåsen. Reservatet får mest besökare vår och höst. Sommar och vinter är det ganska lugnt. På parkeringsplatsen finns en välinformerande informationstavla. In bland granarna går kärrvägen upp till Ljungåsen. Men vi skulle först titta till vandringslederna här. Samma väg, men man viker av en bit upp i backen och följer gul markering. Det fanns flera små vandringsleder man kunde gå här. Vi började med den västra slingan, bort genom Störtaredsdalen. Men vi var långt ifrån ensamma på stigen. Det är antagligen den som är där, vad tror du? Vandringslederna här på Ljungåsen var mycket bra markerade och överallt fanns informationstavlor som typ den till höger om stigen här. I Störtaredsdalen finns Ljungåsens äldsta skog. Den ska vara ungefär 130 år gammal. Nedanför oss rann Störtaredsån. Jag kan ta ett blå också. De går bra. Vad smakar de? Smakar jättebra. Smakar syrlig. Jättebra de. Vad heter det? Norsk heter det syrlig. Här skulle man kunna sätta dig. Ja, vad är det för inte? De brukar... Efter en liten stigning kom vi här upp till torpåken, till torpet Västeråsen. Här var det ordninggjort så man kunde sitta och koppla av och lyssna på fåglarna. Nu befann vi oss längst i väster på vandringsslingan. Den västra vandringsslingan är ungefär 2,5 km lång och lite småkuperad. Strax bredvid åken ligger törpet, eller törpruinen. Törpet Västeråsen byggdes år 1865, men beboddes sedan endast i 15 år innan det togs ner och byggdes upp på en ny plats. Nu var det väg österut igen, emot Ljungåsen. Här kan man i bakgrunden se åkern och lite utav Ljungåsen. Här hade vi svängt av ut på den norra slingan ner emot Kroksjön. Den vandringsleden är ungefär 1,2 km lång. Så var vi tillbaka vid åkrarna runt Ljungåsen. Verkade nästan på fåren som att de nyss var utsläppta i hagen. Det bör väl kanske sägas att anledningen till att vi överhuvudtaget var här, det var Dan Korns fantastiska böcker om originella människor som levde på gammalt vis. Alltså inga knäppjökar utan bara lite annevässare människor. En av dessa annevässare människorna var Oskar Andersson på Ljungåsen. Här levde Oskar i sin långloftstuga fram till sin död 1990 utan vare sig ström eller andra nymodernheter. Efter Oskars död tog hans systers barnbarn Ingela Sjöberg över Ljungås.
Och efter ett samarbete med Vårgårda kommun, Naturskyddsföreningen och Skogssällskapet så kunde man inviga ett natur- och kulturreservat här 1993. Ett reservat som kan visa upp en komplett brukningsmiljö med hus, inägor och en betad skog. Själv var jag vansinnigt intresserad av att titta in i huset där Oskar hade bott. Men jag fick hålla till godo med lillstugan och jumbosrummet som är öppet för besökaren. Och så, efter att ha petat in Kilroy was here i gästboken, gav vi oss iväg ner mot bilen, mycket nöjda med dagen.